Det är ju tufft va, men han har gjort såna här tokiga omkörningar i år här. Men han siktar ju här på folk, om du tittar på han här va. Jag menar, här är ju, jag menar, det är ju nej, hårt är, men fair som, fair, ja det är fair, men det här va, titta här, det är ju strike va. Där kommer bakhjulet va. Det är ju inte fair. Nej det är inte, det här är, nej, han får väl igen. Nu är Boys förbannad, här, nu är Boys förbannad. Här kommer Craig Boys. Oj, oj, oj. Oj, det var det värsta. Jag har aldrig sett maken Per Jonsson. Har du sett något liknande? Ja, droppa i ekel antagligen efter den. Det har ju varit mycket här hela säsongen och jag vet inte det. Proppen gick väl för Boys här. Och... Jag har aldrig sett något sånt här på Spivarbåna förut. Måste jag. Nu kommer regnet också. Här ligger Thomas Gollov. Knockad i praktiken. Och det är ju svårt att knocka någon rätt genom hjälmen. Han måste ha fått en praktträff. Craig Boys från Australien som alltså är en bra kille men med ett häftigt humör. Klart, proppen gick väl här då när han gjorde så här på han. Och... Ja, vi ser ju händelsen igen. Här kommer alltså Boys farande ner för startblocken. Kliver innanför. Gör en snygg omkörning. Ja, helt enligt reglementet. Gollov viker ner och sticker innanför. Boys. Ja. Han ger ingen rum utan han bara liksom... Han bara kör på, det får man nog faktiskt säga. Precis. Men det är klart att det är inte bra om folk bara slåss då. Nej, det tycker jag är lite dumt kanske där. Kunna vänta att komma in i depån åtminstone och ta ett rejält snack med han därefter. Ja, jag vet ju nu att Gollov är inte populär bland de övriga förarna just därför att han kör för hårt. Då. Nej, det är klart. Det här har vi väntat länge på kanske. Ja, det har väl varit lite så. Kommer det ur andra vinklar medans Boys försöker få ordning på reservcykeln. Men vi kan ju tala om så mycket som att uteslutningslampan är tänd för Gollob. Han ger han ingen rum helt plötsligt. Det är han bara kör rätt ut emot den. Precis. Men nu ska ni höra på resultatet i heatet. Alltså heatet kommer inte köras om. Det är nämligen så här att i det här läget så är Gollob utesluten. Så han blir ju sist ju. Boys blir utesluten för att han klappar till... Gollov och har dessutom vulpat och Knutsen ligger i ledning. Så man delar ut poängen här alltså. Gollov får alltså en poäng hittills och blir trea. Boys blir tvåa och Tommy Knutsen vinner hittills. Ja. Detta kallas för awarded, alltså utdelad poäng. Jag vet inte vad man ska få och nu vill domaren tala med Craig Boys. Ja. Jag tror det. De flesta killarna här klappar och Boys på ryggen för han har gjort